Ja. Var. För. Sen. Ja. Var. För. Sen. Ja. Var. För. Sen. Ja, kommer i oktober. Ja, kommer i oktober. Ja, kommer i oktober. Ja, gillar. Toms röst. Ja, gillar Toms röst. Ja, gillar Toms röst. Du är bra på det. Du är bra på det. Du är bra på det. Det vet vi om. Det vet vi om. Det vet vi om. Jag ser honom ofta. Jag ser honom ofta. Jag ser honom ofta. Jag är ledig imorgon. Jag är ledig imorgon. Jag är ledig imorgon. Lät oss gifta oss. Lät oss gifta oss. Lät oss gifta oss. Kom tom tillbaka. Kom tom tillbaka. Kom tom tillbaka. Tom glömde sitt lösenord. Tom glömde sitt lösenord. Tom glömde sitt lösenord. Han är perfekt på allt. Han är perfekt på allt. Han är perfekt på allt. Tom ser tacksam ut. Tom ser tacksam ut. Tom ser tacksam ut.
Tom. Åt. Stekt. Ris. Tom. Åt. Stekt. Ris. Tom. Åt. Stekt. Ris. De pratade hela natten. De pratade hela natten. De pratade hela natten. Vi ska försöka. Vi ska försöka. Vi ska försöka. Du är inte kanadensare. Du är inte kanadensare. Du är inte kanadensare. Tom menar allvar. Tom menar allvar. Tom menar allvar. Jag gick in på detaljer. Jag gick in på detaljer. Jag gick in på detaljer. Tom är noggrann. Tom är noggrann. Tom är noggrann. Han rodnade av skam. Han rodnade av skam. Han rodnade av skam. Var är Toms nycklar? Var är Toms nycklar? Var är Toms nycklar? Får jag fråga varför? Får jag fråga varför? Får jag fråga varför? Jag är skild. Jag är skild. Jag är skild. Jag gillar smörgåsar. Jag gillar smörgåsar. Jag gillar smörgåsar. Du är vårt sista
Hopp. Du är vårt sista hopp. Du är vårt sista hopp. Tom kan inte mena det. Tom kan inte mena det. Tom kan inte mena det. Du har helt rätt. Du har helt rätt. Du har helt rätt. Vad är det som orsakar förseningen? Vad är det som orsakar förseningen? Vad är det som orsakar förseningen? Kan jag lita på Tom? Kan jag lita på Tom? Kan jag lita på Tom? Jag gråter varje dag. Jag gråter varje dag. Jag gråter varje dag. Jag tog med mig blommor. Jag tog med mig blommor. Jag tog med mig blommor. Det har skett en olycka. Det har skett en olycka. Det har skett en olycka. Vi har det jättebra. Vi har det jättebra. Vi har det jättebra. Tom kunde inte komma undan. Tom kunde inte komma undan. Tom kunde inte komma undan. Jag är en lärare. Jag är en lärare. Jag är en lärare. Ingenting saknas. Ingenting saknas.
Ingenting. Saknas. Tom. Är. Extremt. Vältränad. Tom. Är. Extremt. Vältränad. Tom. Är. Extremt. Vältränad. Tom. Kände sig helt nöjd. Tom kände sig helt nöjd. Tom kände sig helt nöjd. Tom stängde boken. Tom stängde boken. Tom stängde boken. De vill hjälpa till. De vill hjälpa till. De vill hjälpa till. Ringde du? Ringde du? Ringde du? Ingen säger det. Ingen säger det. Ingen säger det. Den har intervjun är över. Den har intervjun är över. Den har intervjun är över. Lät oss prata utanför. Lät oss prata utanför. Lät oss prata utanför. Vi är utom fara. Vi är utom fara. Vi är utom fara. Varför ringde du inte? Varför ringde du inte? Varför ringde du inte? Jag vet att det är varmt. Jag vet att det är varmt. Jag vet att det är varmt. Publiken applåderade. Publiken applåderade.
Publiken applåderade. Vi var fulla. Vi var fulla. Vi var fulla. Jag jobbade i Boston. Jag jobbade i Boston. Jag jobbade i Boston. Jag är säker på att Tom mår bra. Jag är säker på att Tom mår bra. Jag är säker på att Tom mår bra. Är inte det konstigt? Är inte det konstigt? Är inte det konstigt? Jag har blont hår. Jag har blont hår. Jag har blont hår. Du är väldigt effektiv. Du är väldigt effektiv. Du är väldigt effektiv. Vi kom överens om 2:30. Vi kom överens om 2:30. Vi kom överens om 2:30. Tom plockade blommor. Tom plockade blommor. Tom plockade blommor. Tom reste mycket. Tom reste mycket. Tom reste mycket. Du kunde göra bättre. Du kunde göra bättre. Du kunde göra bättre. Tom kan sjunga. Tom kan sjunga. Tom kan sjunga. Tom var väldigt generad.
tom, var, väldigt, generad. Tom, var, väldigt, generad.